Hej på er allihopa. Hans heter jag. Jag är pensionerad doktor. Förr jobbade jag på sjukhuset, mest med hjärtpatienter. Nu är det ju Valentine's Day och då handlar ju den om hjärtat. Så nu börjar vi. Vad är meningen med att ha ett hjärta? Det är en väldigt klok fråga. För det var inte alls särskilt länge sedan som människorna räknade ut vad man egentligen skulle ha hjärtat till. Hjärtat är en pump och det har som uppgift att pumpa runt blodet i kroppen. Alla celler i hela kroppen behöver näring och de behöver syre. Och när de arbetar med att ta till sig näring och syre, ja, då bildar de nya produkter, restprodukter, koldioxid och slaggprodukter. Och sen transporterar blodet bort det här ifrån alla cellerna och ut till tarmen och ut till levern och via njurarna och så vidare. Och så, som man säger, det elimineras. Slaggprodukterna skaffas bort ur kroppen. Och koldioxiden, ja, den pumpas ut genom lungorna här. Vad är det då som gör att hjärtat pumpar? Dels är det att hjärtat har sitt eget nervsystem. Och alla cellerna i hjärtat fungerar som en ledningssystem. Och gör att varje gång det kommer en impuls som gör att hjärtat ska dra ihop sig, så drar alla cellerna ihop sig samtidigt. Och då pumpar hjärtat. Och det som gör att blodet kan gå uppåt när man står upp, det är att hjärtat pumpar med tryck. Och sen går blodet ut i kroppen. Sen ska det ju komma tillbaka också. Och då har det ju lite tryck naturligtvis. Men då är det också musklerna. För venerna, de som leder blodet tillbaka till hjärtat, de ligger ju bland musklerna. Och när musklerna rör på sig så trycker de ihop venerna. Och då finns det klaffar i venerna som gör att blodet inte rinner baklänges, utan att det fortsätter fram. Ja, när vi ligger i mammas mage då, hur lång tid tar det innan vi har ett hjärta som slår? Ja, det tar ungefärligen 6 veckor. Det börjar som ett kärl. Och sen är det kärlet programmerat att det ska gradvis knyckla ihop sig och vrida sig. Och så småningom så bildas det, blir det ett riktigt hjärta om det. Vad händer om hjärtat sitter på en annan plats i kroppen? Ja, hjärtat kan liksom inte sitta precis var som helst. Det behöver sitta där inne på insidan och det behöver sitta ungefär mitt i för att klara av den här cirkulationen. Det finns någonting som kallas för situs inversus. Och det är om när organen är omkastade. Och då kan det vara så att hjärtat som nu pekar bort mot vänstersidan av kroppen här. Det kan vara omvänt så att det ligger och pekar mot andra sidan. Då är det komplett så ligger allting annat också omvänt i kroppen. Och har man organen på fel ställe, det är mycket ovanligt, men ibland träffar man någon som har det på det sättet. Hur långt under huden sitter hjärtat? Där har vi huden, som ni ser. Och så smyger vi neråt i modellen här. Och då ser vi här, där har vi bröstbenet och revbenen som går ut där. Så. Och där under finns lungorna. Och där mellan lungorna, under huden och under bröstbenet och innanför revbenen och mellan lungorna, där inne ligger hjärtat i kroppen på en skyddad plats, kan man säga. Sen har jag fått lite frågor här som jag tror handlar om transplantation. Ett par frågor som handlar om ifall man kan sätta in djurhjärtan i människokroppar. Man har gjort experiment eller när man inte har haft någon annan möjlighet, så har man faktiskt bland annat försökt att transplantera babianhjärtan. Det gick inte så bra, kan jag säga. Men det var som ett försök i en situation där man inte hade så mycket att välja på, kanske. Saken med den, och som svar på frågan, hur skiljer sig ett grishjärta från ett människohjärta?
Ja, det skiljer sig inte så mycket när man tittar på hur det ser ut så här. För cirkulationen är ganska lika hos alla däggdjur. Om vi börjar titta på kräldjur och groddjur och så, då kan vi hitta andra typer av hjärtan med kanske inte höger- och vänsterkammare utan en kammare. Men en gris är ju inte en människa. Den har ju helt andra gener och man kan inte transplantera det som man kallar för ett xenograft, en främmande vävnad till en människa. Så svaret på detta är att grishjärtat är väldigt likt vårt, men man kan ändå inte dela det med grisen. Vad använder man istället för hjärta när man gör en hjärttransplantation? Då använder man en hjärt-lungmaskin. En maskin där man pumpar ut blodet utanför kroppen och genom en konstgjord lunga. Så det finns en pump som ersätter hjärtat. Och det finns en konstgjord lunga som ersätter lungorna och som syresätter blod. Och ibland är det så att om man måste vänta på att få sin transplantation, då kan man få en pump istället. Och här har vi en sån pump. Det här blåa, det är en pump som sitter inopererad här. Faktiskt sitter den i magen, den sitter inte i bröstkorgen. Här har vi diafragman som delar magen ifrån bröstkorgen. Och sen var det några frågor här om man kan få en spricka eller ett hål i hjärtat. Och det är klart att det kan ju hända. Om man får något vasst föremål som kommer in i bröstkorgen och sticker hål på hjärtat. Det händer ibland att någon kommer in och har trillat och stuckit sig och har kvar den där. Och det är viktigt när man, om någon har fått in en sån där vasst föremål som man tror att det kanske har fastnat i hjärtat, man inte dra ut det, för då börjar det ju blöda ut genom hålet, eller hur? I alla fall, om det nu skulle vara så att det har blivit ett hål i hjärtat, så visst, man kan sy ihop det. Men man måste ju in dit, naturligtvis, va? Och det ser ni här, va? Man måste in genom, antingen måste man in här genom bröstben, och så måste man in mellan revbenen här, hela vägen in, så att man kan komma åt och sy ihop. Då får man gå in hela vägen och då får man göra en sån operation där man öppnar och sen kan man sy ihop. Det är väldigt duktiga kirurger som gör sånt. Sen är frågan om hjärtinfarkter och hjärtattacker. Ja, hjärtinfarkter och hjärtattacker, det är i princip samma sak skulle jag säga. Och hjärtinfarkt, det är det som händer när hjärtat inte får tillräckligt mycket blod. Och här, på den här delen, går det ut kärl som försörjer hjärtat med blod. För hjärtat är ju en muskel. Så hjärtat har sin egen cirkulation. Om en del av den cirkulationen någonstans här blir avstängd, då blir det vi kallar för en hjärtinfarkt. Om det blir helt avstängd. Och då skadas cellerna i det området som det blodkärlet försörjer. En normalviktig person och en som är överviktig, hur länge håller den personens hjärta? Jag skulle säga att det är många andra saker utom övervikten som bestämmer om hjärtat håller. Viktigast av allt, om personen röker eller inte. Eller använder tobak överhuvudtaget. Rökning och tobak, det skadar hjärtat och det skadar kärl och ökar risken för att man ska få till exempel en hjärtinfarkt. Om vi då säger så att vi tar någon som är lite knubbig och så tar vi någon som är lite mager och så tittar vi på dem över deras liv, så går det egentligen inte att säga att den ena eller den andra kommer att överleva längre i förhållande till hur mycket de väger. Det är för många andra faktorer som spelar in. Men man brukar säga så här, att en välmotionerad knubbis som inte röker lever längre och bättre än en mager person som röker. Sen var det en fråga här som jag tyckte var väldigt intressant, och det var det här med farligt att föda barn om man har pacemaker. Och det kan man säga att det är det inte i de flesta fall. Om man verkligen behöver ha sin pacemaker, så skulle jag vilja säga att det är minsann farligare
att föda barn utan pacemaker än det är att föda barn med pacemaker. Sen hade jag en fråga här som egentligen inte så mycket handlar om hjärtat, fast det gör den ju på sitt sätt. Och den handlar om hur man renar blodet. Och blodet renas ju i kroppen med hjälp av njurarna. Blodet går igenom dem och så renas det där. Det bildas en förfärlig massa primärurin, kallar man det för. Det är okoncentrerat kiss. Och om man då ska rena blodet utanför kroppen, ja, då får man använda något som kallas för en dialysmaskin. Hur fort ska hjärtat slå och hur ska det slå? Då kan man säga så här att så länge hjärtat slår mellan 50 och 100 slag i minuten så är vi nöjda. Är vi ansträngda, det vill säga vi springer eller om vi är sjuka och har feber eller så, om kroppen behöver mer skjuts. Ett sätt som kroppen då har att reglera hur blodet flödar, det är ju hur fort hjärtat slår. Även om man skulle ha lite snabb hjärtverksamhet i ett tag så är det inte farligt för en frisk person. Unga friska personer kan mycket väl ha en hjärtfrekvens på 110, 120, 130 när de ligger ner. Så länge det inte är något annat som är problematiskt. Hjärtarytmier kallar man det för när hjärtat inte följer en, går i en normal rytm. Det är en fråga här om man blir tröttare om hjärtat har en annan rytm än normalt. Och ja, det blir man ju. Och det kan vara lite olika saker som gör att man blir tröttare. Om hjärtat slår för sakta, alltså inte svara på när man anstränger sig till exempel, då blir man ju trött, för då orkar man ju inte gå och springa i trappor och sånt. Utan då kanske man bara orkar sitta alldeles stilla. Och då kanske man behöver en pacemaker till exempel. Om hjärtat slår för fort så är det ju också så att man kan bli trött. För då ska man ju tänka på att hjärtat är en pump. Och hjärtat ska då hinna fylla sig med lagom mycket blod och pumpa ut lagom mycket blod. Men om det slår för fort så blir det ju bara så här kan. Och då blir det väldigt lite som pumpas ut med varje slag. Och det kan visa sig att det gör att man blir trött. Så absolut, man blir tröttare om hjärtat har en annan rytm än normalt under några längre stunder i alla fall. Och sen finns det ju den där speciella som har med Valentine's Day att göra. Och det är ju det där lilla extra hoppet som hjärtat tar när man får syn på någon som man verkligen gillar. Och det är helt normalt och ingenting som man ska fundera över. Det är precis så det ska vara. Det är hjärtat som talar om för dig att den där personen tycker du om.